Jag vill bara inte försvakna. Oh. Vad gör du för någonting? Knappt mig. Ja, det kan man verkligen säga. Snälla Bettan, du kan gå och hämta lite hushållspapper du, va, så är du bussig. Mm. Skulle jag också behöva en Karlsson på taket att skylla på. Du är larvig ju. Vad gör du? Det var inte jag, det var Karlsson på taket. Ni är så himla dumma allihop så man får spar bara man hör er. Men du är söt i alla fall. Förresten, du tjänar 50 öre. Det beror på vad det är det. Vad ska jag göra? Det är ingenting du ska göra. Det är något du ska låta bli med. Vadå då? Du ska inte visa i vardagsrummet på hela kvällen. Pelle kommer, förstår du. Pelle, Bettans nya kille. Ja, tänk för att han gör det. Då skulle jag vara tacksam om du lät bli att visa dig. Du får 50 öre. Är det bara jag ska låta bli att visa mig, va? Bosse och mamma och pappa. Ska inte de också låta bli att visa sig, va? Nej, jag ska hem till Kent och plugga matte. Spela i det här, va?